Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och idag ska vi öppna det svenska parfymmärket Essence adventskalender. Och Essence är ett svenskt parfymmärke som drivs av en fantastisk kvinna som heter Jonna. Hon är så trevlig och så duktig, och framförallt så jobbar hon rumpan av sig. Och de har två stycken adventskalender i år, och de är snart till försäljning. Jag kommer inte ihåg exakt vilken dag det är, men det är någon dag lite senare den här veckan tror jag, kanske i början av nästa. Och de har två stycken adventskalendrar, den lilla och den stora. Och det här är den stora. Och den ser lite speciell ut min, inte utsidan, inget så. Ni kommer få veta det sen, men bland annat så har jag ett sample och lite sånt här i. Men hon ville att jag skulle få chansen att öppna den här innan den släpps. Och jag vet att ni är många som har frågat. Så därför tänker jag att vi öppnar den här. Och om du inte vet vem jag är, tjing tjing, jag heter Margareta. Och så här års så öppnar jag jättemycket adventskalendrar, och idag så faller alltså lyckan på Essence. Så det är vad vi ska göra. Och jag kommer prata lite mer om det här när vi går, vad det är som ser lite konstigt ut. Men om det är något som inte ser perfekt ut, så är det alltså för att det här är typ fotoexemplaret, eller vad man då ska säga. Så här ser necessären ut. Jag älskar såna här necessärer som går att öppna. De har också lite, du vet, fack och sånt på insidan. Och ja, jag älskar det så mycket. Och jag älskar också hur stor den är, och att det är lite så här faux leather feel. Superfin. Den här kalendern har då det här konceptet, ni vet, med liten... Oj, det är tomt här i. Men har de glömt att lägga i något. Hur som helst så... Gud, jag undrar varför jag är så nyfiken nu. Hur som helst så... kommer de med såna här små papperspåsar som vi ska öppna. Och så här ser kalendern ut. Så nu hoppar vi in och öppnar den här. Och som sagt, jag laddar också upp väldigt mycket på TikTok, för er som inte vet det. Så vill ni följa med där, så tycker jag definitivt att ni ska göra det. Och jag vet också att Jonna på Essence frågade om jag ville tävla ut en liten och en stor sen. Och det tänker jag att jag kommer göra. Jag kommer inte göra det i den här videon tyvärr. Men jag tänker att jag kommer att tävla ut det senare. Jag får re ut detaljerna. Men nu öppnar vi Essence adventskalender 2023. Och det är som sagt deras första. Och jag är så glad för deras skull. Essence har, vad jag vet, i sitt permanenta sortiment bara parfymer. Så jag förväntar mig egentligen bara parfymer. Jag förstår kanske att den här stora vita klunken i mitten, jag tror att jag kan gissa vad det är. Men utöver det så tror jag att det bara är parfymer den här. Och vi börjar helt enkelt med lucka nummer 1 i Essence adventskalender 2022. Och här i så är det en 8 ml brukar det här vara. Ni vet, tjup, duff, parfym. Och i den här så är det Fleur Cherie. Och det här är en av mina favoritdofter ifrån Essence. Om ni inte vet förresten, alla Essence dofter har samma förpackningar på alla. De har ganska simpla, klassiska, väldigt snygga förpackningar. Och deras koncept är att dupa kända parfymer. Förstår ni vad jag menar? Att liksom... att du ska hitta ett billigare alternativ till dina favoritparfymer helt enkelt. Och Fleur Cherie, jag kan inte alla i huvudet ska jag säga. Vill ni veta sen, jag vet bara vilka jag tycker om, för att jag har i stort sett alla deras dofter. Men vill ni veta sen vad alla är för dupes på, så står det säkert på hemsidan eller på deras TikTok och så. Men Fleur Cherie då, och som sagt, det är 8 ml utav den, är en av mina favoriter. Och det här ska vara en dupe på Baccarat Rouge. Och jag älskar Baccarat Rouge, men jag ska vara helt ärlig och säga att jag typ föredrar Fleur Cherie. Det är någonting med... jag har en annan parfym på mig idag som är så god, jag bara kände den nu när jag tog upp handen. Men det är, jag skulle säga att Fleur Cherie är mjukare på mig och blir också lite lite blommigare på mig nästan. Inte blommig, men blommigare. Jättekul, första är alltså en 8 ml utav Fleur Cherie, och det är en av deras bästa säljare tror jag. Sen har vi då lucka nummer 2, och det här gissar jag är en av deras testparfymer. Det är Dewy Desert. Och det här är en utav deras relativt senare dofter tror jag. Men gud, får jag upp den här? Det luktar jättegott också. Alltså typ alla deras dofter, alltså även om inte alla är min typ av doft, så doftar alla väldigt gott. Och de här typen av testerna kan ni för övrigt köpa på hemsidan om ni vill ha som ett litet testkit. Men det här är alltså Dewy Desert. Jag kommer inte ihåg vad den ska dupa tyvärr. En mini i alla fall. Sen har vi väl ytterligare en liten mini tror jag. Ni som är Essence älskare, sassy classy. Ni som är Essence älskare kommer ju veta många av de här dofterna såklart. Sen har vi Sassy Classy som är en av mina personliga favoriter. Det här är en av de första dofterna också som Essence släppte. Som sagt, jag önskar att jag hade hela katalogen i huvudet, men de har så mycket parfymer nu att jag har inte koll i huvudet exakt vad allt är en dupe på, om ni förstår.
Men ja, jag gillar i alla fall den här typen av testvile jättemycket. Och det är verkligen vad ni kommer få här, tror jag. Det kommer vara mycket testvile. Så det är ju till ett väldigt bra pris, 950 spänn, du vet. Det är vad en parfym kostar annars. Så det är chill. I lucka nummer 4, det är 4 jag är på. De ligger i alla fall i ordning och det uppskattar jag, Jonna. Här har vi Black Velvet som också är i den här 8 ml förpackningen. Du vet, det här är ju alltså själva, ni vet, som man stoppar i dem i, som man kan ha i handväskan och så. Och Black Velvet är också en av deras äldsta dofter. Jag tror att det var kanske första eller andra släppet. Och den är också jätteljuvlig. Jag undrar om inte det här Black Velvet ska vara en dupp på Black Opium. Har jag fel eller? Jag kan ha fel, så duktig är jag inte. Men, jättekul. Ni vet ju också det kanske vid det här laget, men parfym är typ det roligaste jag vet i skönhetsväg. Alltså jag tycker att det är så himla kul. I lucka nummer 5 så har vi ytterligare en provgrej, och det är Delicate Jasmine. Och Delicate Jasmine är också en av deras tidigaste dofter, också jättetrevlig. Det är verkligen en jasmindoft. Mycket blomma, utan att vara tung, det är ingen ros, ingen sån typ av blomma. Men den är så god. Jag vill också säga det att det är jättesvårt för mig att förklara alla dessa dofter när det är bara ett virrevarv av dofter här inne. Så det här är mer för att ni ska få en fin. Jag ber om ursäkt att jag inte kan ge er en mer utförlig beskrivning på varje doft, men det går liksom inte. Jag kommer vara, ge mig 2 luckor till så kommer jag vara helt scent blind. Alltså då, nothing makes sense. Jag kan bara säga någonting för att jag vet hur de här dofterna doftar. Rosé, rosé vill jag säga. Jag vet inte om det är rose, rose eller rosé, rosé. Men det här är en rosdoft. Och det här är faktiskt en av de dofterna ifrån Essence som inte jag älskar. Just för att det här är en typ av rosdoft som jag vet är väldigt populär. Men jag gillar inte det, jag får väldigt ont i huvudet av den här typen av rosdoft också. Men, det är verkligen personal preference. 6, varför känns det som att jag, nu hoppade jag till 8. Jag trodde att alla låg i ordning, men de var, låg bara nästan i ordning. Okej, lucka nummer 7. Där har vi Warm and Spicy. Det är också definitivt en av de första släppen. Och nu när jag tänker efter, jag sa förut att Black Velvet är en dupe för Black Opium, men nu undrar jag om inte Warm and Spicy är det. Oavsett så har jag gått igenom en halv flaska Warm and Spicy. Och förstår ni hur mycket parfym det är i mitt hem? Jag skojar inte när jag säger, vad kan jag ha? 400 parfymer? 300 parfymer kanske. Väldigt mycket parfym har jag. Och ändå har jag gått igenom en halv flaska Warm and Spicy. Jag tycker att det talar väldigt mycket om. Men jag gillar jättemånga av deras dofter. Om ni vill se, så får ni se. Ni får se till i så fall. Men om ni vill se, så skulle jag kunna göra en topp 10, topp 5, vad ni nu vill, på Essence dofter. Det gör jag mer än gärna. Och då kan jag beskriva lite mer ordentligt vad jag tycker om och inte. Very Cherry, det är en av de nyare dofterna. Och det är verkligen, det är en dupp på, om inte jag missminner mig, på Tom Ford's Cherry doft. Och den är riktigt, riktigt god. Jag vet inte om det är på Tom Ford's Cherry doft. Jag tror att det är det, att det är den som det ska vara en dupp på. Men jag har inte den, så jag kan inte jämföra den ändå. Men om man gillar körsbär så är den här ljuvlig. Jag har bara några få körsbärsdofter och jag gillar oftare en lite rökigare cherrydoft, alltså körsbärsdoft, om jag nu har en körsbärsdoft. Men den här är superfin att layra med någonting som är lite mer smoky. Gärna någonting som är lite mer unisex eller rent av marknadsfört till manligt liksom. Sen har vi nummer 9 och i den så har vi Femina Fiori. Det är en av deras nyaste som ska vara en dupp på en av mina mest älskade parfymer. Det är Si Fiori. Ja, jag är ganska säker på att det är den här som ska dupa den. Och som sagt, nu går jag helt i blinde på doften. Allt bara doftar, det bara doftar parfym här inne. Det är, du vet, när man har varit inne på Kicks lite för länge och bara parfym. Så är den här, men oavsett så är det någon parfym. Alltså är det någonting som jag tycker är fantastiskt härligt att de gör, är ju just dupa parfymer som inte längre finns. Jag tycker verkligen att det är där som det finns ett ordentligt värde i vad de gör på Essence. Sen tror ju jag att de skulle klara sig alldeles utmärkt på egen hand numera utan att dupa saker. We don't need that anymore. You got this, boo! Men jag älskar, det finns så mycket dofter där ute som jag personligen saknar och många andra som är limiterade, som inte längre finns eller som har blivit discontinued. Och si, alltså den ljusrosa si-flaskan från Armani är till this day den största sorgen i mitt liv att de har slutat att göra.
Precis innan jag fick veta att den skulle sluta sälja så hade jag köpt en 100 ml. 50 ml, nej 100 ml har jag. Så jag är glad ändå, men det är ändå en stor sorg. Sen då, är det här då, om inte jag missminner mig. Doftljuset är ett sample, står det med stora bokstäver. Och som ni ser så är det 10, och som ni förstår är det här ett doftljus. Och det här, så här kommer... Ah! Jonna! Gjorde du det här för mig? Med andra orden kommer säkert se ännu mer perfekt ut. Men kolla! Hon har gjort det Absolut Vanilla! Alltså det är min favorit... doft, jag tar tillbaka allt jag någonsin har sagt om jag har sagt någonting annat, men den här är så jävla ljuvlig. Det är en sån riktig vanillig doft, ni vet, som jag älskar. Och som sagt, det är väldigt mycket doft här inne just nu, men det jag kan avgöra från ljuset är att den luktar sjukt gott. Den här ska jag tända idag. IDAG! Jag önskar att jag hade en tändare nu. Då hade jag tänt den här. Här inne nu! Okej, så roligt. Kul att de har gett sig in i ljus. Liksom delen. Jag tänker att det finns jättestor potential att göra hemdofter, ljuspinnar. 'Cause we all love us some scent. Okej, 11. Här har vi en Perenne Amore. 8 mil. Jag vet inte vad det här ska dopa. Och just nu så känner jag, jag ber så mycket om ursäkt. Men allt är bara, det är bara dofter vi var här inne. Och, men det är i alla fall en 8 ml Perenne Amore. 12, här har vi en bebis. I bebisen så har vi Woody Sandal. Och det är en doft som inte heller är min, inte på eller min favorit på egen hand. Den är sjukt woody. Alltså det är sandelträ, så det är bara tjunk, du vet, det är trä. Det liksom ramlar ut. Om jag öppnar den här för mycket nu så kommer det ramla ut bara en massa vedträn här på hela golvet. Och det är det bästa att trycka ihop tillsammans med till exempel Absolut Vanilj. Absolut Vanilj, det är inte vodka det här. Absolut Vanilla. Absolut Vodka Vanilj här. Men i alla fall den här, eller tillsammans med då cherry-grejen som ni såg innan. Ljuvlig. 13, där har vi en till 8 mil tror jag. Jajamän, och där har vi Absolut Vanilj. Den här ska jag 100%, jag har ju redan 100 miljoner lager parfym på mig idag. Och jag blir så glad i den här storlekarna. Du vet, jag reser ändå ganska mycket eller flänger runt mycket och så. Och jag kan inte ha med mig mina stora parfymer jämt. Och därför så köper jag alltid, eller behåller alltid när det finns här gå på köpet, whatever, mina favoritparfymer i minisar. Och jag är så glad att vi nu har 8 ml från Essence. 14. Där har vi Hot Mimosa, som är en dupe på, jag kommer inte ihåg vad den heter, hotshot eller? Ni vet, det är en dupe på hotshot som Linn Ahlborg släppte med Nordic Feel för några år sedan. Otroligt populär, jättetrevlig doft. Jag gillar dock, heter den Hotter Mimosa, alltså de har släppt två varianter och jag gillar den andra varianten ännu mer. 15. I 15 så har vi Tress 5. Det är mycket franska, kan vi skippa det? Jag kan inte prata franska. Luktar smaskes. Ja, men jag vet inte, just nu så känns det bara som att allt luktar smaskens. Allt är bara smaskeluring. 16. Oj, här har du nog, det här är nog ett sample. Det här visste jag ju egentligen då. 16, 18 och 19 och 20. Är samples, med andra ord, ni kommer få en full sån här. Men obviously så har inte de kommit när jag fick, alltså när de skickade kalendern till mig, vilket är några dagar sedan. Och det här är en ny doft då, gissar jag. En helt ny, som heter Drunk Apple Pie. Oh my god! Det luktar verkligen precis Drunk Apple Pie. Jag hoppas inte att det är kanelen här på riktigt, ni vet, jag vet inte om ni visste det, men jag är dödsallergisk mot kanel. Jag har aldrig, vad jag vet, fått en reaktion på parfymer med, alltså parfymer med kanel i, för det är inte en helt ovanlig not, speciellt inte om du kollar på typ mer Mellanöstern eller dofter från typ Asien och så. Åh jävlar, här luktar i alla fall äppelpaj. Äppelpaj luktar den här. Om ni vill dofta en renodlad äppelpaj så är det den här, gud vad kul. Jag behöver fullstorleken sen, Jonna. Alltså, hela röret. För den här är ljuvlig.
Fredrik kommer älska den där. Okej, spännande. Nu ska vi se, det här var inte ny då. Det här är lucka nummer 17. Och det här är Orange Blossom som också är jättetrevlig. Sen har vi då 19, där står det doft, nej, lucka nummer 19 är ett sample. Signature. Oh my god. Är det här er egen doft? Det här tror jag, jag ska inte läsa högt vad som står här för jag vet inte om det är lite hemligt. Men det här är signature, det här tror jag är. Jag måste dofta, jag måste spruta lite här nere på där jag inte har så mycket på mina. Oh my lord. Den här doftar rent, förstår ni vad jag menar? Nytvättat luktar den här. Mm, men någon jättehärlig efternot som inte jag kan basera päron kanske. Okej, det här tror jag i alla fall är en sån här doft som inte är inspirerad av någon, utan som Jonas fantastiska näsa har fått tagit fram själv. Jättespänd och se vad gud förlåt, nu tappade jag all fokus här nu. Jag blev så distraherad. Ah, det här är inte samma. Zaza, förlåt jag blev jättedistraherad nu. Men gud vad roligt. Jag ser fram emot att se vad det här är så. Men 8 ml av en signature doft. Och det står samma sak här att 18, oj öppnade jag 19 nyss. Hej, jag hoppade över 18. I 18 så står det också att det här är ett sample. Och då gissar jag att det är här Belle Femme, Femme, jag kan inte prata. Oj vad gott, men som sagt, jag kan inte säga att riktigt, de här får jag nog dofta på i lugn och ro imorgon. Men här har vi alltså 2 stycken samples då, som inte kommer se ut så här hos er, utan jag gissar att de kommer komma i de här så att ni inte blir ledsna sen. Men det här är då alltså deras, åh det här är sån här som jag kan fylla på själv sen va? Jag tror det, tack för det. Jättekul, och gud den här äppelpajen hörni, det har aldrig varit med maken. Jag har aldrig doftat på en parfym som doftar äppelpaj innan, på riktigt. Spännande, okej. Spännande! 20 verkar vara sista sample då, som inte de, det här är alltså, kommer inte heller se ut hos er. Och det här är Irresistible Enigma. Jag får ta ett lite till av min parfymfabrik här nu då. Det luktar också rent. Rent. Är det din kink tänkte jag säga Jonna, men jag kanske inte får prata om kinks den här. Åh gud, det här luktar så gott. Okej. Jag återkommer definitivt om det. Se till i veckan när jag livear eller så, vilket ni vet att jag gör ganska ofta på Instagram och TikTok och så. Se till när jag gör det i veckan så kan vi ha lite mer doftsession när inte jag är dränkt i parfym. 21 då, jag tror att vi är klara med samplesgrejer nu. I 21 så har vi Dusty Amber som också är en av de första dofterna i 8 mil. Jättekul. Och sen har vi en Babys och det är Iconic Flower som är en sån här mini. Nu känner jag att jag inte tillför så himla mycket mer om jag ska vara ärlig, utan jag bara drundrar på här. I lucka nummer 23 så har vi ytterligare en sån här. Åh, det är ingenting i den här. Står det någonting om 23, förlåt. Nej, det står ingenting och det sitter ingen lapp. Så att då gissar jag, för den här är också tom. Jag gissar också att det ska vara ytterligare en 8 ml parfym. Så att ni har egentligen 3 stycken. Jag tror att den här heter Signature, Belle Femme, Irresistible Enigma. Får ni de här 3 då. Och sen har ni en här, jag har ingen lapp på, det är ingen vätska i den. Jag kan inte identifiera överhuvudtaget. Och jag gissar att det är bara ytterligare en ny doft som inte har kommit, men när ni får era kalendrar så har de ju såklart kommit. Och sen är det sista här och den är ändå ihoptejpad, så att jag gissar att det är något här i, men jag undrar vad? Ah! Okej. Choose your favorite. Så utöver då allt det här så kan ni köpa ja, jag vet inte om min kod syns igenom, den är liksom unik. Det är alltså ett giftcard på 390 kronor. Alltså man kan välja vilken doft man vill på deras hemsida. Och den är giltig då till julafton nästa år. Så ett helt år. Och då kan du välja vilken parfym du vill ifrån Essence hemsida. Jättekul grej om jag ska vara ärlig.
Och med det sagt så tycker jag den här necessären är också jättefin. Så här ser ni då på insidan. Jag tycker att det är extra kul att stötta små indie brands som är svenska. Jättefint valt utan necessär. Jättefint innehåll. Som sagt, Essence är ju ett parfymmärke och det är det de har i sitt sortiment. Så jag tror att det här kommer bli ett jättekul. Tänk då att det är som ett litet testkit. Ni kan liksom så, medan de har dragit i ordentligt med lite storlekar på några av dem som de tror att ni verkligen kommer att tycka om. Så I like it a lot. Jag tycker det är bra jobbat. Och jag är så glad att det är just den här doften ni har valt i ljuset. Åh, jag ska tända den redan ikväll, ska jag säga. Tack för att ni tittade på dagens video. Som sagt, Jonna säger här att vi kan... att vi kan tävla ut en stor och en liten. Och jag tänker att jag får klulla ihop lite med henne. Så det kommer säkert på min Instagram eller min TikTok eller så. Någonstans framöver. Så glöm inte bort att följa mig där om ni är sugna på det. Och tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och grattis igen Jonna och ni andra på Essence. Till ett jättebra jobb. Wee!